Hur många kilometer är det tvärs över Vintergatan? Den som vi är intresserad av just nu är att det tar 5 år, nej, 10 till 5 år för ljuset att färdas tvärs över Vintergatan. Det är den som vi är intresserad av just nu i faktarutan. Från föregående uppgiften, då räknade vi att 3 multiplicera med 10^5 kilometer per sekund är lika med 9,5 multiplicera med 10^12 kilometer per år. Och det här är vår hastighet. Och det vet vi att sträckan är lika med hastighet multiplicera med tiden. Så vår hastighet är 9,5 multiplicera med 10^12 kilometer per år. Multiplicera med tiden, det är ju 10^5 år. Då har vi 9,5 multiplicera med 10^17. År blir 1, då är det kilometer. Så det är 9,5 multiplicera med 10^17 kilometer tvärs över Vintergatan.